Välkommen till Åre. Ändå härlig första dag. Vi kom upp igår och idag är första skiddagen. Och dagen har bjudit på allt. Vi börjar med morgonskidåkning, 88. Några extremt fina åk. Sen bara svängde om, började toksnö, gick in, vila upp. Och sen drog vi ut till lunch och mötte så här. Så jäkla härligt. Så häng med på några åk. Så kan jag se mer om morgonen också. Och där är solen på väg ner. Man ska ändå uppskatta de få solminuter eller nu timme vi fick. Det är så jävla magisk åkning. Men två små skitpass för dag får nöja sig. Nu rullar vi in. Men jag ska försöka få er hänga med under julveckan här uppe. Vi firar som sagt jul här med Luisas familj. Gillar min nya outfit. Bruna byxor, svart jacka. Snyggt, passar fint här uppe. Fick lite sol på julafton också och lite härlig åkning. God jul. Dag 3. Återigen en dag med sol. Härligt. Så jäkla fina backar. Visst är det mysigt? Så härligt. Bra. Ja, kan inte klaga på julvädret. Ganska bra sätt att köra av julmaten på. Fortfarande lite mätt. Vad har vi? Vi sa minus... Hur kallt? 15 kanske? Minus 15. Så lite ruggigt idag, men som sagt solen värmer på. Och så jäkla härligt åka när det är så här uppe i Åre.
Jag sitter på hudarna och går mot toppen. Förhoppningsvis kan man få, så det inte är månen där väg, utan man får solen där uppe. Börjar vi gå från Hummen. Se långt om man går upp till kabin eller hela vägen till skutan för att solen håller sig. Jag tror inte jag kommer klaga att vara så kall snart. Svårt att se för er, men jag kör kabinvajen lätt så isen bara så här trillar ner från den. Det ser jävligt fint ut. Men det ser också ut som molnen där borta skyndar sig in. Så det kommer nog inte bli att jag kommer upp till ett soligt topp. Men ändå superhäftigt härligt att gå i det här rosa, kalla vintervädret. Du som kabinen rullar ner. Kom ner en bit till så ska jag passa filma med drönaren. I alla fall ni ser, det bara rinner i ansiktet. Jag har inte orkat stanna och ta av mig ett lager. Jag borde gjort det, men jag tror också att det blir sjukt mycket varmare uppe. Känns som solen droppar lite snabbt. Så det blir nog att stanna vid kabinhuset för att kanske få lite ljus när man åker neråt. Det svänger snabbt. Jag stannade vid kabinhuset, tog upp drönaren, flög. Jag var supervarm för några minuter sedan. Nu filmar med drönare utan handskar. Svinkallt. Och sen den här fuktiga svetten man har, den börjar kännas. Så på med grejerna och rulla neråt. Det kommer bara bli lugnt för det är inte mycket snö som ligger här. Men kanske några fina svängar. Men kul att gå upp hit. Det blir inte hela vägen till toppen, men ändå helt magiskt och skönt att åka ner när det är lite ljust. Ny dag, vi har varit åkt lite på morgonen, men det börjar bli ganska mycket kö nu. Skillnad från jul, det fanns en skillnad från dagarna innan jul och jul tills nu när det fyller på. Så passa på att dra ut i längdspåren. Ska vi köra en mil klassiskt, mestadels bara stak. Så fint med kvällssolen bakom. Så nu ska jag rulla på och försöka hålla upp tempot. Där har jag gjort två varv, precis en mil. Men skönt, jag har kommit igång lite med stakningen. Här i Åre har jag kört tre pass med bara stakning. Som sagt, skönt med variation från skating i Ängberg och få igång lite stak och lite överkroppsträningen här. Men nu tänkte jag faktiskt passa på och runda av det här julavsnittet. Vi har haft lite tur, fått några härliga dagar här i Åre. Vi faktiskt har två dagar till innan vi rullar tillbaka ner mot Ängberg för nio år. Men hörni, hoppas ni njuter av lite Åre-videos. Tack för att ni tittar. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi snart igen.